Ja, Johan Åkesson utanför Luleå Energi Arena. Vad är det som är på gång? Nu drar vi till Finland och gör vår klassiska Finlandsturné här på 6 dagar. Och det ska bli roligt. Vad är det som gör att du får köra bilen? Det är för att jag gammal gubben ska slippa få ont i ryggen. Han sitter så dåligt på de andra platserna. Är du bra på att köra bil? Fantastisk. Och så ska vi bara höra när du uttalar namnet på motståndarlagen. Kauajoki och Tampere Pyrinte. Bra, all right. Terve, terve. Mitä kuuluu? Hey, yeah.